Det gick ungefär en timme och på den tiden inträffade två masskrockar på E22. I Hällaryd var ett flertal bilar inblandade i en olycka. En civilpolis som stannat för att hjälpa till blev påkörd och fick föras till sjukhus. Han ska ha lindriga skador. Och strax därpå skedde alltså nästa olycka. I närheten av Romölla krockade sju stycken bilar och flera personer får nu vård på platsen. Enligt räddningsledaren kommer fyra personer få följa med ambulans till sjukhus för kontroll. Alla beskrivs dock som lindrigt skadade. Orsaken till masskrockarna uppges vara det vintriga vädret och polisen uppmanar nu trafikanter att vara försiktiga när de är ute i trafiken.